Kumaran poeira. Eu sei kumaran. Hey. Hey, kumaran. Hey. Hey. Vi ska äta frukost. Mm. Backa. Mamma. Ska mamma också backa? Mm. Två mackor. Två mackor? Mm. Idag så har vi faktiskt sovit väldigt bra i natt. Men vi har ju sovit bra i natt. Mm. Mm. Noah sov ju faktiskt hela natten. Ja, här kåken. Ja, och sen så i morse klockan kanske 6 så kom du upp till mamma. Tommy kommer. Ja, Tommy kommer igår, ja. Tommy kommer sen idag. Mm. Nej, alltså du vaknade mig klockan 6, kom upp i min säng, somnade om till 7:30. Mamma var däcker. Jag har bytt att jag var däcker. Ja, Tommy har bytt däck på bilen, ja. Mm. Mm. Så vi ska ju fixa däcken sen på eftermiddagen och bära ner dem till källaren. Ja. Mm. Och så ska vi åka till Klara idag. Ja, Klara. Ja, Klara, för du ska ju klippa dig. Jag klarar att ska klippa dig i håret här så skulle du få färg i håret. Mm. Vilken färg vill du nå ha i håret då? Blå. Blå, ja. Vill du ha någon mer färg? Lila. Lila? Mm. Nej, så vi ska faktiskt åka till min kompis Klara då. Mamma, klippa klart. Ja, klippa. Det är Klara som får klippa dig idag. Mamma, klippa klart. Klippa klart. Mm. Mamma, klippa klart. Mm. Nej, så det är det som händer idag i alla fall. Ja, men som sagt, alltså Noah sov hela natten. Och sen nu när han vaknade då klockan 6 så kom han ju upp till mig. Och sen så sov han till 7:30 och nu är klockan 8. Så vi lägger på soffan liksom i en halvtimme och bara myst också. Jätteskönt. Så nu vill han äta lite frukost. Jag känner mig faktiskt utvilad idag. Nej, men vi ska åka och klippa Noah vid 2:30 i Köping. För Klara då har en egen salong. Så att då åker vi till hennes salong så att hon får klippa Noah. Va? Ja. Och sen skulle Tommy komma förbi ikväll sen. För att jag har ju däcken, sommardäcken är ju på bilen nu. Så vinterdäcken ligger i bakluckan. Svart, ja. Vill du ha svart färg? Nej, så vi skulle bära ner dem till källaren sen. Så skulle han hjälpa mig. Kan du säga tack, tack för maten, mamma? Tack, tack, mamma. Ska du lukta, mamma? Mm. Lukta. Mm. Mm. Luktar det gott? Jag bara titta. Ja, du får bara titta. Ja. Det är mammas. Oj. Perfektion. Alltså, jag är så otroligt glad. Om ni såg förra vloggen så berättade jag att jag kommer ner i mina byxor igen. De som jag hade innan graviditeten av Noah. Och alltså de här, jag har ett par byxor på mig nu. Men så får jag på mig de andra byxorna också. Men de sitter väl tajt. Oj, mamma, kika. Ja, du kan få lukta på mig. De sitter lite väl tajt så det är inte långt kvar och jag är så himla glad över det. Ska vi se, mitt kollagen också har gjort att mitt hår har växt igen. Ser ni utväxten? Jag typ bara på 16 dagar eller någonting som jag har fått så mycket utväxt nu. Mamma börjar den. Ja, nu ska mamma ta den, ja. Det är tabletter. Mamma, pappa. Tappa? Ja, jag brukar tappa så här ibland. Ja, det är inte lätt att hålla den i handen. Verkligen inte. Alltså jag har så lite tabletter kvar nu. Det är bara några stycken. Få panik. Mamma, tack. Ja, den ska mamma också ta. Brunt av sol. Så. Så är den också. Den här är väl liksom full för tag som fan. Den är liksom halvfull.
Oh my god. Det är klart att du bara... Nelson har vaknat nu. Jätteglad. Och Noah, kom och visa här. Noah har ju satt på sig kläder själv. Ja. Så du fick ju välja tröja, då ville du ha kamouflage. Ja. Och sen ville du ha byxor, svarta byxor, leggings och ett par... Nu ska vi se. Bobo. Ja, röda strumpor. Röda Paw Patrol. Skitbra. Paw Patrol, vem är det på då? Nej. Nej, det är inte Chase, det där är ju Marshall. Marshall. Marshall, Chase, Zuma Sky. Ja, Noah bytte till och med blöjan själv. Ja. Vad jätteduktig var du. Klockan är i alla fall 8:15 nu. Så vi ska mata Nelsa lite. Sen så tänkte jag faktiskt att vi skulle gå ut. Jag skulle typ vilja unna mig en Nocco idag. Så tänker jag att vi ska ta oss en trip till affären. Och så tänker jag att vi ska börja städa av på uteplatsen. För att igår, eller i förra vloggen så åkte jag till mamma till Eskilstuna. Och sen så åkte vi ju förbi Biltema. Och då köpte jag en så här en sopborste. Fan vad jobbigt det var att den var lite sned där uppe. Ja, så jag köpte en sopborste så vi började städa lite igår där ute. Men Nelly var på sånt jäkla humör så det gick liksom inte. Så jag tänkte att jag skulle fortsätta med det idag. Och sen tar vi det. Oj, men gud, hallå. Så tänkte jag att vi skulle... Snutten! Ja, men snutten hade du ju där på golvet. Ja, så jag tänkte att vi skulle fortsätta lite med det idag. Och så nu är det ju skugga där. Det är ju typ skugga till efter lunch någon gång. Så att då kan man ju... Köra lite. Där ute nu när det är svalt. Och skönt. Hittar du inte snutten? Här är ju snutten. Behövde du inte ens resa mig upp. Han låg ju bredvid mamma. Nej, så att eftersom att vi har sovit så himla bra i natt. Jag har liksom fått sovmorgon. Så känner jag liksom att jag har en annan energi idag än vad jag brukar ha. Det är liksom så att jag känner mig jävligt positiv. Glad. Känner mig snygg. Känner bara att det är bra. Det är en bra dag idag. Att du tog som. Så att nu. Jag ska bara tvätta av ansiktet. Och mina älskade produkter. Alltså oh my god. Jag kommer snart få hem mer produkter. De kommer väl nästa vecka nu. Eftersom att det blir helg. Men på min subscribe and save. Så hade jag en ny cleanser. Så att jag tänkte att jag skulle testa. Den här billigare cleansern i företaget. Eftersom att jag kör med den som är kollagen i nu. Som är lite dyrare. Så tänkte jag liksom. Kolla vad skillnaden är. Förutom kollagenet, alltså om det skiljer någonting. Det ska bli jättekul att testa. Så jag ska få hem den alldeles strax. Och nu tar du min sked. Hur fina påskägg. Mamma bo. Mamma tupp. Mamma bo. Mamma höna. Mamma bo. Ja. Vad är det då? Yckligt. En kyckling. Två kycklingar. Två kycklingar. Här är påskägget. Det är påskägget. Här är det påskägget. Är det Nellys påskägg? Ja. Ja. Ska vi gå vidare till affären nu då? Här är Noahs påskägget. Är det Noahs påskägg? Ja. Ja, får du se. Hej då påskäggen. Pappa. Är det pappa tupp? Ja. Ja. Nu går vi vidare till affären, Noah. Här pappa. Ja, hej då påsken. Hej då kyckling. Hej då kyckling. Ja, vi ska hålla handen. Här glass. Ja, glass, men det ska vi inte ha. Nej. Vi kommer tillbaka från affären nu. Så att vi har köpt bröd. Det är korvbröd, vanligt bröd. Bananer, äpplen, päron, välling och sen två stycken såna här. Två stycken Noccos. Sen köpte jag även morotskaka. De ligger kvar i vagnen så jag tänkte att jag skulle springa och hämta dem. Så det var bara det som skulle in i kylen. Skönt.
Men nu ska vi vara ute en stund och försöka städa av på uteplatsen, tänkte jag. Vi har precis gjort klart där ute, så jag tänkte visa er hur det blev. Så det är kaos i hallen nu, förstår inte. Så här ser det ut nu. Vi ska sälja det där växthuset. Bordet tror jag att mormor ska ta tillbaka sen. De här ska ju ner i källaren. Men så här ser ut nu liksom. Så kommer min mormor kommer och hämtar de där två stolarna nu och kör iväg dem. Så jätteskönt att vi fick klart det där nu. Så vi bara lägga något typ så här lite trall där ute. För att jag funderar ju på om vi ska ha en liten pool där i sommar. Så att ja. Jag vet, men det blir så jävla mycket pengar. Så vi får se om jag har råd att köpa sånt där trall eller någonting. Men nu så ska Noah äta lite. Jag ska ta lite Pepsi Max. Och sen ska Noah få gå och sova också. För Nelly sover nu då. Nelly har varit vaken ett tag. Jag håller på att färga mina ögonbryn. Känner att jag vill göra mig lite så här fräsch nu när vi ska åka till Köping. Men Nelly ska få lite mat nu i alla fall. Jag tänkte också ta och äta lite köttfärssås. Så det ska bli jäkligt gott. Här var de här morotskakorna jag köpte. 10 kronor styck. Oh my god. Skitbilligt, alltså de där är ju svindyra annars. Noah ligger fortfarande och sover, klockan är typ 1 snart. Eller hur mycket är klockan? Ja, klockan är 1:01. Så att vi ska åka typ klockan 2. Jag har ju däcken i bilen. Så jag måste ju liksom ta ur dem och hålla på också. Men det här löser vi sen. Bara ge Nelson lite mat. Och så ska jag också äta då. Och sen tror jag att Noah kommer vakna snart. Och jag måste komma ihåg att ta ut ögonbrynen. Jag tror inte jag kommer göra det annars. Alltså, det kanske blir jättesvart nu. Det ser jättesvart ut. Nu så ska jag gå och tvätta bort det här. Det ser jättemörkt ut. Oh my god. Tror jag hade det lite för länge. Wow, jag får ögonbryn igen. Utan liksom smink eller någonting, så jäkla skönt. Den jag tänkte att jag skulle försöka mig på nu är något form av lash lift. Eller liksom färga ögonbrynen själv. Nej, ögonfransarna. Får vi se hur det går också. Men sen, alltså jag vill inte ha så himla mycket smink. Och det här är liksom inte smink. Så det känns ju bra. Ja, men det här blev ju svinbra. Det här är liksom ögonbryn. Skönt. Gud vad glad jag blev. Blev dock lite för mörkt. Men ja, det försvinner ju snart så att det är lugnt. Noah sover fortfarande. Klockan är 20:01. Vi måste åka snart. Vi ska börja packa lite nu, tänkte jag. Och så nu kör jag lite här igen då. Vad duktig du är. Och så är helt still med huvudet. Vad fin du blev. Du blev supersnygg, Noah. Ja. Jättefint. Och så fick du, vad fick du mer då? Vad äter du på? Vad äter du på? Äter du en klubba? Mm. Ja, var det gott? Vi kom precis hem nu. Jag ska gå och lägga Nelly faktiskt. Klockan är 3:30. Min mamma kommer hit sen och fika lite med oss. Och så ska vi dricka lite vin och bara sitta ute och ha det mysigt. Så det är planen. Men först ska jag gå och lägga Nelly idag. Hon är väldigt trött när på sådana i bilen. Men jag tänkte att jag håller henne vaken nu så hon kan somna och komma hem istället. Är du nöjd med din frisyr? Ja. Blir det fint? Ja. Vill du komma och visa? Ja. Kom här då, kan du få visa kameran. Ser du?
stjärnan. Och där, stå still. Stå still. Och där är fjärilen. Det blev ju superfint. Ja. Snygging. Noah. Noah. Vad gör du för någonting? Ja. Sitter vi och väntar på mormor? Mormor kommer ju snart. Ska vi fika lite? Nu kommer mormor snart, ja. Kan du plocka i alla grejer där i baljan då? De som ligger på stenen tänkte jag på. Så mysigt. God morgon på er. Alltså vi gjorde inte så, eller alltså jag filmade ingenting mer igår för att vi, ja, bara hade en mysig kväll. Vi satt och drack lite bubbel, jag drack lite vin sen när barnen hade somnat också. Så det var jättemysigt verkligen. Att mormor kom hit och sen kom även gammelmormor förbi också. Så hon fick också ett glas med lite prosecco. Det var väl mysigt hörni. Noah. Mm. Var det mysigt att mormor och gammelmormor var här igår? Gammelmormor, ja. Och mormor var också här, ja. Jättemysigt var det. Ja, mormor kommer snart, tror vi igår, ja. Men nu kommer inte mormor. Mormor kommer inte idag. Men ja, jag vaknade upp till en myrattack här. Jag bara strå över hela köket. Alltså, oh my god, vad säkert. Jag vill hitta in igen, även fast jag lagt kanelen liksom. Ja, så var det inte superkul. Men vad ska man göra? Ja, alltså klockan var bara 7 när Nelly vaknade då. Så jag var inte jättekul, ska jag säga. För hon är supertjurig på en gång. Så det var inte alls kul, men vi får försöka kämpa på idag. Och ha en bra dag i alla fall. Hon kommer vilja gå och lägga sig jättetidigt nu och det kommer hela dagen vara fuckad sen alltså. För då kommer sovrutinerna inte bli något bra, men ja. Så ser det ut, jag tänkte försöka mata Nelly med lite gröt. Oj, flyg. Jag ska försöka med det nu i alla fall, tänkte jag bara. Får vi se om hon vill ha någonting eller inte. Det råkade bli ganska sent för mig igår. Men ändå så känner jag mig ganska pigg nu, även fast vi har sovit väldigt dåligt i natt. Jag känner mig liksom utvilad. Nej, okej, utvilad kanske inte känner mig, men jag känner mig inte trött. Så det är bra. Vi har lite dansparty. Klockan 8 på morgonen. Dansa Noah. Nu. Stoppa ett ben. Wee! Ja! Nej men vi hade ju dansparty och nu så har vi varit på lång promenad också. Så barnen är hungriga. Så Nelly fick en klämmis, Noah fick också klämmis, men sen ville han ha banan. Mm. Så jag ska ta en nocco nu tänkte jag. Gud, jag vet inte ens hur långt vi gick faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag ska kolla hur många steg vi gick i alla fall. 5700 steg. Det är väl ändå bra, eller? Gud, det var ju asbra. Pappa nummer 2. 2? Pappa nummer 2. Ja, vill du ha mer banan? De står, ja. Ja, förlåt. Nej, så vi var i alla fall på lång promenad, vilket var väldigt, väldigt skönt. Nelly sov i vagnen. Noah satt och var jättenöjd i vagnen. Så jag tänkte snart att vi skulle steka på lite korv med bröd. Vill Noah äta korv med bröd idag? Mm. Nu? Nej. Nu har du ju nyss ätit banan. Med banan. Med banan. Prosit. Så. Så. Barnen sov en stund nu innan vi skulle åka, vilket var väldigt, väldigt skönt. Så Noah ligger fortfarande och sover nu. Men klockan är typ 12, så att jag håller på att packa lite med Nelsan. Så
Så att, ja, jag sminkar på mig lite. Eller jag tog mascara bara idag faktiskt. Så nu ska vi börja packa lite vatten. Vad är det med dig? Nej men. Ja. Nej, så ska vi ta och åka. Nu när som helst. När som helst. Ska vi åka förbi och köpa lite Donken också? Ska vi på fotboll sen? Ska vi på fotboll? Ja. Ja, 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 ja. Jag tog tjejen. Jag tog tjejen. Jag tog ungen. Jag tog ungen. Jag tog. Ja. Du har ju bajsat också. Måste byta blöja på dig. Vi ska gå till Evelyn nu. Vi har precis kommit hem. Evelyn är utanför. Vi ska gå till ICA, till Coop, och sen så kanske vi skulle grilla lite och sådär. Så att, ja, det är det vi ska göra nu. Så jag håller på att packa in för det. För de står och väntar på mig. Så att, ja, men vi hade jättemysigt på fotbollen. Det var blåsigt. Men det gick bra. Nej, alltså vad hände igår? Oh my god. Jag glömde i alla fall avsluta videon. Jag glömde filma någonting på hela kvällen alltså. Vi var ju hos Evelyn och åt lite mat. Och sen så, ja, det var det. Så kom vi hem vid typ 7:30. Barnen fick gå och lägga sig på en gång. De somnade på en gång. Jag satt och redigerade för vloggen som ska upp idag liksom, och var så jävla stressad. Och sen så gick jag och duschade. För att idag så ska jag och Noah åka iväg, men det får ni se i nästa video istället. Så jag skulle bara avsluta den här videon. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hejdå.